Här står jag på golvet på Sportfiskemässan 2016 igen. Jag vet inte vilket håll vi ska gå åt, så jag tror vi går i cirklar ett tag. Tills jag kommer på att jag vill prata med en kille som heter Joakim Eriksson. Tjena. Hur gör man den bästa knuten? Man gör en uggla och så slår man tre varv igen och sen så drar man åt. Och så glöm inte att fukta. Hur fuktar man knuten? Kan man kissa på knuten? Ja, det är möjligt. Är man på vattnet kan man ju faktiskt använda vatten också. Ja, då behöver man inte kissa på den. Nej, precis. Vart kommer det här att hamna? Det här hamnar ju på YouTube såklart. Ja, vi drar vidare. Det här är alltså den berömda abborrkorven. Jajamän, abborrkorven vet du, den är jättegod. Med mask. Ja, med är det mask i korven också? Jajamän. Kan man få ett bra smakprov? Jajamän, går alldeles utmärkt. Mm, den pikanta smaken av dagmask. Du borde fatta vad jag snackar om du vaknat upp på morgonen i en trappuppgång. Om du fastnat med livet i en flaska rom och din största idol i Krille Pettersson. Ja. Pumpa den här skiten nu. Vi har ingen alltså, det är så mycket folk på den här mässan förstår du. Så man hittar ju knappt röva på sig själv alltså, när det är så jävla mycket folk va. Här är han, mannen, myten, legenden, Lubbe. Ja, hej. Jag hittade honom till slut. Mannen, myten, legenden, Lubbe. Varför pratar ni med mig? Kolla här, den svartsonker är där. Ja. Och så pratar ni med mig. Hit. Vad är det för färg på kalsongerna idag? Idag är de gröna, imorgon är de bruna. Vill du att vi ska titta på dina fiskar också eller ska vi fortsätta prata om nej, dina underkläder? Nej, vi kan kolla på mina andra underkläder, håller på att säga. Han har ju fångat en av de absolut största maskisarna. Ja. Riktigt spännande, snyggt. Vad är det här för intervju egentligen? Det är ju fysik. Här lägger jag min tid och så kommer du med så här tramsiga frågor. Vi går mot solnedgången, han och jag. Då syns vi på lördag. För imorgon är det lördag, det är nästa mässdag. Vi ska göra det trevligt, jag och Lubbe. Mm.